Good one. Nice, Holger. Party's on. Haven't we made it, my love? Oh, honey, look how we made it this far. Hasn't the pace been alarming, honey? Take a look at where we are. Haven't we made it, my love? Oh, honey, look how we made it this far. Hasn't the pace been alarming, honey? Take a look at where we are. Första gången som Team Abbe var med i Perch Fight, då var det här med jerkbait-fiske helt nytt i Sverige. Jag hade nämligen varit inne och kollat på en av Pure Fishings franska sidor och sett att vi hade ett bete som heter Cutter på den tiden. Och det såldes inte i Norden, men jag tjatade till med att jag skulle få ett par av de här Cuttersensen som var med på Perch Fight. Och jag fick väldigt mycket fisk på det. Och det var andra deltagare, de hade också snappat upp att det här med jerkbaits var riktigt hett i bästfisket i USA. Och det blev som en våg att det liksom, som kom och sköljde över Sverige och Norden, att det här var ett riktigt bra sätt att fånga abborre. Och idag så finns det ju väldigt mycket jerkbaits på marknaden. Och också vi har sett att det har börjat komma specialisering, som hos till exempel då Stannan, med många skedar och flera storlekar. Och det tycker jag är väldigt kul. För det här är verkligen en teknik som är här för att stanna. Det här är ingen fluga. Det här är ett av de bästa sätten att fånga abborre när de gömmer sig i gräset och man måste lucka upp dem för att hugga. Äntligen kommit ut, det nappar. Det som är härligt med abborrfiske på hösten, det är att det finns väldigt många olika metoder som ger fisk. Men det finns en metod som dessutom ger riktigt god medelstorlek och är fantastiskt rolig att fiska med. Och det är just jerkbait. Där får man bra snitt och det är riktigt häftigt. Det är bra kyligt här på morgonen nu alltså. Men det är också nu som abborrfisket är som bäst. För mycket det här fisket vi ser när abborrfisket är riktigt bra på grunt vatten, det drivs av att det blir höst, det blir kallare i vattnet. Abborren, den gillar inte riktigt att vara ute och simma på de här stora fjärdarna längre. Och till den början på hösten, då går de ofta in då i typ sådana här grunda vikar. Vegetationen börjar dö av. Mycket bytesfisk tappar sitt skydd. De annars har stått och gömt sig i gräset. Och nu är det kalas för abborren. Och det är därför också vi använder de här fiskimitationerna som vi gör. Alltså jerkbaitsen. För det är precis vad abborren äter i stunden. Det är helt galet där. Det nappar. När man hittar dem och vet hur man ska presentera ett jerkbait, då nappar det på riktigt bra. Och ett trick som man kan använda sig av när man fiskar jerkbait, det är att se som på den här fisken, att när ni har hittat rätt bete, rätt storlek och rätt färg, då kommer ni se att fiskarna sitter krokade på mittkrokarna någonstans rätt på munnen på fisken. Men när ni kanske har lite fel, antingen storlek på jerkbaiten, det kan handla om den här läppen, hur jerkbaitet går, eller färgen, då märker man det på krokningen. Då sitter abborren oftast på den bakersta kroken, för då är de inte helt övertygade, de är försiktiga, de är bara fram och provsmakar, blir krokade längst bak på kroken. Nu fick jag en sån abborre, man får ju såna emellanåt, men får ni konsekvent alla fiskar hela tiden på den bakersta kroken längst ut, då måste ni experimentera med betet för att hitta det som verkligen övertygar dem. Det här jerkbaitfisket, det handlar verkligen om detaljer, så lägg märke till dem. Att fiska jerkbait, det är inte särskilt svårt. Här är ungefär 1,5 meter djup. Då vill jag välja en lite mer grundgående läpp. Det här handlar om, det är att det står mycket abborre runt omkring oss i den här viken. Men de är ganska försiktiga. De står i gräset och liksom trycker på botten. Och genom att tappa hem det här betet och göra långa spinnstopp, då får jag ett bete som rör sig precis ovanför grästopparna. Står där och hänger. Det ger abborren en chans att bli riktigt sugen, komma ur skyddet och komma upp och ta det här betet. Så man kan säga att mycket av det här jerkbaitfisket, det handlar om att
skapa nyckelretningar, alltså att betet rör sig fram i vattnet och gör pauser. Och så låter man abborren se det och verkligen lockas fram ur sitt skydd. Och det är hela styrkan med jerkbaitet. Just att där, det går att stanna det sådär och göra riktigt långa pauser. Och det här ger inte bara mycket fisk, det ger riktigt bra medelstorlek på de fiskar man får. Men jag märker det, som jag var inne på att prata om förut, att jag har antingen lite fel rörelsemönster, lite fel färg. Återigen en fisk krokad liksom allra längst ytterst i munnen med en bakersta kroken. Så jag tror vi ska experimentera lite. Testa en annan sked, annan storlek på betet, så kommer vi få ännu bättre snart. Som är nytt för år för oss på Berkeley är att vi har kommit med en ny storlek på vår Berkeley Stanna. Berkeley Stanna är ett jättebra bete som många i USA använder till bästa framförallt, och det är ju han Hank Cherry, alltså Hank Körsbär, som har gjort det här. Och som sagt, en ny modell. Den här är 10 istället för 11. Plus det finns en som är +1 och sen kommer även den stora 11 metern i +2. Jag kör den lilla +1. Tobbe kör den gamla vanliga Hank Cherry. Japp, jag kör den vanliga 110 här då. Och nu ändrar vi här lite på färgerna, och det är så här man vill att de ska sitta. Ni ser, den har tagit mitt på mittkroken. Sen är det ofta så att den bakre kroken hänger och slänger lite, kan krokas utanpå. Men det här är en abborre som har varit lite mer övertygad om när den är högt. Vi kanske ska köra guld alltså. Ja, man vet aldrig. Vi är ju van att köra guld. Guld brukar vara bra, och det är kul alltså. Kolla vilken fin abborre. Det är roligt alltså, man får verkligen bra snitt på fiskarna med den här metoden. Ja, för fast. Jag tror att du ska pröva lite färgglass, Adrian. Du vet, jag har fått... Återgång var det så. Ja, men de krokar på sig helt annorlunda på den här färgglada än vad de gjorde på Ghosten. Alltså, så att... Men det är ofta det när solen står i skugga, då är de här väldigt, väldigt bra, har jag märkt. Det är nästan alltid så, tycker jag, att den försvinner för mycket, den här Ghost-färgen. Fin borre alltså. Oh yeah. Jag tror jag ska testa att byta färg. Jag får fisk, men jag känner att det har inte riktigt lossnat än. Och jag tycker man grovt kan dela upp de här jerkbait-färgerna i... Det finns de här semitransparenta, jag brukar kalla dem för Ghost-färger. Och sen så finns det de här, om man får kalla det då, mer blanka, reflekterande färgerna. Och så finns det ju någon form av, om man säger, lite mattare färger. Och färgrika, det är typ som den här Fire Tigern. Och är det lite mjölkigt i vattnet eller mulet, då använder jag de här matta färgerna. Är det väldigt soligt och klart, då använder jag alltid typ såna här Ghost-färger. De brukar vara väldigt bra. Är det så att det är lite växlande molnighet eller lite lägre sol, till exempel som tidigt på morgonen, även fast det är klart, då tycker jag de här lite halvklara, gärna med färg på och lite glitter är bra. Till exempel som den här guldiga är väldigt, väldigt fin. Så jag tar och prövar den nu och ser om det kan ge något resultat. Nu kanske vi äntligen hittat rätt. +1 sked, en liten, i en fin färg, lite genomskinlig, och den sitter på mittenkroken, så att jag tror kanske vi hittar något på spåret. Vi fortsätter att utvärdera och se vart abborren tar. Man ska inte tro att den skonar de små abborrarna. Och abborrfärg, det är ofta gångbart. Jag tycker den här är ganska snygg. Det är en färg, tycker jag, som passar in perfekt nu. Det är ganska klar himmel, det är relativt klart vatten, men det börjar bli lite dovt ljus. Då är det fint med lite färg på betet. Här hade vi en öronmanet, och generellt är det så när man fiskar som vi gör idag i skärgården, ni vill inte se för mycket maneter. Är det mycket maneter, då är vattnet ofta klart, det är kallt, det är salt. När hösten nalkas, det blir liksom kallare i vattnet,
då söker sig abborren ofta inåt i skärgården. Den tycker inte om när vattnet blir klart och salt. Så ser ni mycket maneter, då är ni nästan alltid på fel plats. Åk då inåt tills maneterna börjar avta. Någonstans där blir vattnet sötare, kanske lite varmare, lite grumligare. Och där brukar ni hitta abborren. En bra utrustning för att fiska såna här jerkbaits, det tycker jag definitivt är multirulle. Det ska vara en högutväxlad multirulle. För ni knycker ända draget, ni vill snabbt kunna ta hem löslinan. Och som spö så vill ni ha något med snabbare aktion. Det får gärna vara relativt styvt tycker jag. Kanske så här 30-35 gram. Det är absolut inte fel. Så det finns mängder av olika modeller. Ungefär runt 7 fot. Och det handlar om att man ska ha en bra vinkel ner mot vattenytan när man står i båten eller står från land. Så jag tycker som det jag använder nu. Ett Fantasista Nano som kastar 40 gram. Det är ett väldigt bra tungt alternativ. Då kan man fiska stora jerkbaits och även liksom jobbiga situationer med mycket gräs och abborrar som snärjer sig direkt efter hugget rätt ner i naten. Det har ingen betydelse, man orkar liksom dra loss dem med det här spöet. Så det är det jag kör, och sen så kör jag 0,12 till 0,15 flätlina. Generellt, just den tjockare flätlinan, den brukar jag föredra när det är riktigt grunt, för då hjälper linan betet att gå lite grundare. Sen så varierar man ju det här såklart också med typen av bete och vad den har för läpp av själva jerkbaitet. Men även linan har stor betydelse. Tjock lina lyfter draget. Det nappar på. Och man kan säga att i det här jerkbaitfisket då finns det som 2 skolor. I USA där den här metoden kommer ifrån, där är det väldigt vanligt att man använder fluorkarbonlina när man rycker hem de här dragen. Medan i Sverige, och även det blir mer vanligt i USA, så är det många som använder flätlina och sen att man använder en tjockare fluorkarbontaps. Jag använder båda två. Det som jag tycker är den stora fördelen med flätlinan, det är att när man fiskar där det är väldigt mycket vegetation i vattnet, så är det lättare att känna när betet går i vegetation. Råkar man få lite skräp på krokarna, då kan man också knycka till, få bort gräset. Men när man kör fluorkarbon, man får en annan gång på betet, och betet går också djupare i vattnet. Jag tycker också själva känslan när man står och knycker hem draget faktiskt är skönare när man har en töjbar lina. Det blir inte alls lika stumt. Men båda två fungerar, och vill ni bara testa jerkbaitfiske så ska ni bara börja med det ni har, vilket säkert är flätlina. Men sen när ni dyker riktigt djupt in i det här fisket, då kommer det vara så att ni kommer skaffa en fluorkarbonutrustning också för att ni vill täcka fler situationer. När det kommer till jerkbait så är det ju väldigt stor skillnad på vilka skedar man väljer. Det finns +1, vad är den vanliga. +1 får ner lite extra djupt. Men den grunda är min favorit. Jag kör ju mycket skärgård. Det gör ju även du, Tobbe. Så jag kan tänka mig att din också favorit är just den här. Ja, och framförallt, jag brukar ju använda den här 110-storleken. Det tycker jag är den bästa. Det är den stora då. Och just den grundgående läppen, otroligt bra. Men jag tycker att när det är kallt i vattnet, och även när man vill ner djupare, som till exempel ett sjöfiske, kan både +1, +2 vara väldigt bra alternativ. De här som har den liksom rakare läppen som går lite djupare, slår man dem lite försiktigt, blir det mer att de bara dartar till åt sidan. Den här med en grundgående snedställda läppen, den vill gärna liksom simma åt sidan, den rör sig mer. Så jag tycker inte bara det handlar om djupet, utan också att de här faktiskt... De går ju lite olika. Ja, de går olika, och man kan aldrig riktigt veta. Det är faktiskt ganska ofta när man är ute och fiskar jerkbait som man får på den ena eller den andra. Att abborren, de är... Ja, vissa dagar föredrar de att bete högt upp, andra precis vid gräset. Ja. Men sen är det även där mycket med lina ju. Absolut. Kör du flätlina så kanske gå lite högre upp. Du får lite annan gång. Kör du fluorkarbon lite djupare. Det kan vara en tunnare fluorkarbon, skär lite mer. Så det är precis, och det är som med allt fiske. Det gäller att testa, men det gäller också att man har variationen med sig ut. Så köp inte för många liksom i samma serie, utan hellre ett par jerkbaits liksom som man har +1, +2 och standardversionen,
Och lite variation tycker jag. Jag hällde med mig flera jerkbaits i samma färg fast med olika läpp. En modell i många färger. Ja, sorry. Nice, Kolbe. Sista ljuset av den, då smäller de på. Jeps. Men vad är det här? Det här är nog en SOX. SOX ljusljus. Ja, det är en SOX lusus. Jag trodde jag skulle få en sån här fin skymningsabborre här i slutet. Men det verkar vara fisk på plats, så vi ska nog hinna med det också faktiskt. Yes. Så kan det gå. Här är gädda nummer 2 nu. Här i systemet. Men. Jag gjorde lite tricks på den här wobblen. Ibland tar jag av, kör bara 2 krokar på de här. Och då byter jag upp så att krokarna blir lite större. Och det räcker för att de krokar ganska bra de här betena. Och krokar nästan lite för bra kan man säga när fisket är väldigt hett. Så, men för att få rätt tyngd sätter jag på snäppet större, alltså tyngre krokar så att jag har samma balans på betet. Men det är skönt, bra tips, lite lättare att kroka av. Så här, vilken fantastisk dag. Det här kanske får runda av den här expeditionen. Ja. Men vi har haft väldigt kul. Hoppas att ni har tyckt det varit väldigt kul att kolla på. Och lärt er kanske lite mer om hur man fiskar abborre, vilka abborrbeten man ska ha i vilken situation och vilka linor. Ja, lite smått och gott om jerkbait. ja, och som sagt, det kommer förändra ditt fiske om du inte har prövat det. Så gör det nu. Det är ett bra tips från oss.